välkomna allihop. Mitt namn är Dr. Swede och föremålet vi ska gå igenom idag är SCP-49. Låt oss börja. Föremål. SCP-49. Klassifiering. Euclid. Förvaringsprocedur. SCP-49 ska förvaras i en standard humanoid förvaringscell i sektor 2 på site 19. Innan SCP-49 kan förflyttas måste man injicera denna med ett lugnande medel. Under självaste transporten ska SCP-49 säkras med en klass 3 humanoid restriktionscelldon. Detta inkluderar ett låshalsband samt förlängda säkerhetstyglar och minst 2 beväpnade vakter måste närvara. Trots att SCP-49 för det mesta är samarbetsvillig med de flesta utav stiftelsens personal, ska plötsliga utbrott eller beteendesförändringar bemötas med förhöjd fysisk kraft. Ingen personal ska under några som helst omständigheter komma i direkt kontakt med SCP-49 när detta väl sker. Skulle SCP-49 uppvisa ett aggressivt beteende, ska man applicera lavendel, lavendula multifida, då detta har visat sig ha en lugnande effekt på entiteten. När väl SCP-49 har lugnats blir denna medgörlig och kommer därefter, utan att göra motstånd, att bege sig tillbaka till sin förvaringscell. För att underlätta den pågående förvaringen av SCP-49 ombesörjer man en gång varannan vecka entiteten med liket utav ett nyligen avlidet djur. Oftast ett nötkreatur eller större däggdjur. Kadavrerna som har konverterats till SCP-49-2 ska därefter förflyttas från SCP-49-cell för att eldas upp. SCP-49 har inte längre tillåtelse att interagera med mänskliga subjekt och därför nekas alltid dennes önskemål om det nyss nämnda. Temporär uppdatering gällande förvaringsprocedur. Se tillägg 49-3. I enlighet med förvaringskommitténs order 49-S-1917-1 har SCP-49 inte tillstånd att direkt interagera med någon i stiftelsens personal. Det är även inte heller tillåtet att längre försörja SCP-49 med fler lik som den ämnar att utföra kirurgiska ingrepp. Denna order ska fortsätta följas tills man enas vad gäller SCP-49s förvarande. Beskrivning. SCP-49 är en humanoid entitet, nästan 2 meter lång och klär sig som en medeltida pestdoktor. Även om SCP-49 ser ut att bära en tjock skrud samt en keramisk mask, verkar det vara som om självaste klädseln är organisk, det vill säga att den växt fram och blivit en del av SCP-49s kropp. Trots detta har man efter att ha röntgat entiteten funnit att det döljer sig ett människoliknande skelett under dess yttre hölje. Är kapabel till att kommunicera på en rad olika språk, men den tenderar att föredra svenska, engelska eller medeltida franska. Medan SCP-49 på det hela taget är vänlig och gärna samarbetar med stiftelsens personal, kan den bli irriterad och även ibland rent ut vansinnig om den upplever att den känner närvaron av vad som kallas för farsoten. Fastän farsotens exakta natur för tillfället är okänd för stiftelsens forskare, verkar denna specifikt oroa SCP-49. SCP-49 blir fientlig mot individer som den anser har blivit påverkade utav farsoten, och ofta måste entiteten tyglas vid dessa skeden. Om SCP-49 lämnas okontrollerad, kommer denna med största förmodan att döda en sådan individ. SCP-49 är kapabel till att hindra en organism samtliga funktioner via hudkontakt. Hur detta sker är ännu oklart. Och efter att ha obducerat SCP-49s offer har man ännu inte fått några som helst svar. SCP-49 uttrycker frustration eller ånger efter dessa mord, vilket indikerar att den har misslyckats vad det gäller att tillintetgöra farsoten. Trots detta försöker entiteten med hjälp av sin doktorsväska att utföra en primitiv operation på liket. Även om operationerna inte alltid är lyckade, resulterar detta oftast i skapandet av SCP-49-2. SCP-49-2 är återupplivade lik som har genomgått en operation utförd av SCP-49. Dessa kreationer verkar inte bevara några av sina tidigare minnen eller mentala funktioner, utan innehar enbart grundläggande motorik samt svarsmekanismer.
Även om det upplevs som latenta kan det ifall det blir provocerade eller ifall SCP-49 beordrar bli extremt aggressiva. SCP-49-2 uttrycker aktiva biologiska funktioner även om det skiljer sig från vad vi vet gällande mänsklig fysiologi. Trots dessa förändringar hävdar SCP-49 att dessa subjekt har blivit botade. Tillägg 49.1. Upptäckt. Efter att ha undersökt ett flertal försvinnanden i Montauban i södra Frankrike fann man SCP-49. I samband med en räd hittade man ett flertal SCP-49-2 samt SCP-49. Medan polisen tog hand om de aggressiva 49-2-instanserna noterade man att SCP-49 bevakade det hela samtidigt som denne tog anteckningar i sin journal. Efter att alla 49-2 hade likviderats gav SCP-49 upp frivilligt. Under den initiala utredningen genomfördes en intervju av Dr. Raymond Ham. Intervjuare Dr. Raymond Ham, Site 85. Intervjuad SCP-49. Starta videolog nu. Alors, comment tu fais on a commencé? Är det där franska? Kan vi få hit en översättare? Inte behöver vi en sådan, min gode herre. Vi kan ta det på svenska. Bra. Mitt namn är Raymond Ham. Och jag... En doktor. Utan tvekan en likasinnad individ. Min herre, får jag fråga inom vilket område är ni specialiserad? Kryptobiologi. Men hur... En medicinsk lagd man, likt mig själv. Utmärkt. Och jag som var orolig att jag hade blivit bortförd av ligister. Denna plats vi befinner oss på. Är detta ditt laboratorium? Det är så rent. Och jag kan inte se några som helst tecken av farsoten. Farsoten? Vad menar ni? Gisslet. Det stora döendet. Se så. Ni vet säkerligen vad jag pratar om. Vad är det man kallar det? Det är regalt. Vart var vi? Ja visst ja, farsoten. Ni förstår, den flödar utanför dessa väggar. Många har rukat under. Och om inte allt för länge kommer flera att gå om intet. Det vill säga tills ett perfekt motgift har utvecklats. Lyckligtvis är jag väldigt nära. Det är nämligen mitt livsmål att rena världen från denna sjukdom. Och mitt botemedel kommer att övervinna dem alla. När du säger det stora döendet, är det böldpest som ni syftar på? Jag har aldrig hört talas om detta. Jag förstår. Ja, hur som helst. Entiteterna som våra agenter fann i det där huset. Stämmer det att de var döda när ni påträffade dem? Var det ni som återupplivade dem? På sätt och vis. Kära doktor. Jag tycker dock att ert perspektiv är allt för simpelt. Ni måste vidga era vyer. Liv och död. Sjukdom och hälsa. Det är termer som nyttjas av amatörer. Det finns enbart ett existerande bot i denna värld. Och detta bot är inget annat än farsoten. Inget annat. Det råder inga tvivel om den saken. Då de alla var väldigt sjuka. Ni tror att ni botar dessa människor. Stämmer det? Självklart. Mitt botemedel är väldigt effektivt. Ja, vad vi fann var ju knappast mänskligt. Jag får erkänna att det inte är perfekt. Men en dag. Fler experiment måste utföras.
Dr. Ham, jag har ägnat en hel livstid åt att utveckla mina metoder. Men nog om detta. Vi ödslar enbart dyrbar tid. Jag kommer att behöva ett eget laboratorium. Ett där jag kan fortlöpa min forskning ostört. Självklart välkomnar jag all form av assistans. Även om jag emellertid kan tillhandahålla den på egen hand. Jag tror inte att vår organisation är villig att... Struntprat. Vi alla här vetenskapsmän. Kära kollega, se nu till att hämta din rock och därefter kan ni visa mig till mitt härberge. Det är nu som vårt arbete börjar. Slut på videolog. Notering av Dr. Ham. Samtidigt som SCP-49s sätt att kommunicera kan ses som mänskligt, känner man samtidigt ett starkt obehag i dess närhet. Dessutom har vi konfiskerat den så kallade käppen som SCP-49 har i sin ägo. Det är något vi alltid gör då detta är standardprotokoll. Vi kan helt enkelt inte tillåta en anomali att bära något som kan användas som ett vapen. Till en början var entiteten missnöjd, men efter att gått med på att förse denna med testsubjekt gav SCP-49 med sig. Det ska dock erkännas att detta främst gjordes för att gynna våran egna forskning. Tillägg 49.2. Empirisk logg. Under tiden som SCP-49 befinner sig i förvaring på Site 19 har entiteten spenderat otaliga timmar på att studera samt utföra kirurgiska ingrepp på diverse däggdjurskadaver. I samband med de rutinmässiga operationerna dokumenterar SCP-49 sina upptäckter i vad som bäst kan beskrivas som en svart, läderinbunden journal som den förvarar i sin doktors väska. SCP-49 delar gärna och ofta med sig ut av sina fynd till stiftelsens personal. Följande är en logg som beskriver ett flertal tillfällen då SCP-49 har framfört sina ingrepp, i detta fall på däggdjurslik. Empirisk logg 49 OL1. Summering. Subjekt SCP-49. Förord. Ett testsubjekt, D85123, fördes in i SCP-49s förvaringscell. Entiteten uttryckte innerlig tacksamhet gentemot alla som var på plats. Empiriska noteringar. SCP-49 inledde med att ställa D85123 ett flertal medicinska frågor samtidigt som den började ta fram instrument från dess doktors väska. Kort efter förberedelserna minskade SCP-49 snabbt avståndet mellan de båda, varefter denne dräpte D85-123 genom att röra vid dess strupe. Därefter började SCP-49 genomföra ett antal förändringar på subjektets kropp, ofta genom att introducera diverse vätskor via en pump som i sin tur är ansluten till en rad olika kopparrör. Självaste pumpmekaniken är manuell. Detta resulterade i att subjektet som nu lyder under benämningen 49.2 började röra sig häftigt samtidigt som den utstötte stönande läten. Dessa ljud tycktes produceras via en oval öppning i dess bröstben. Under tiden observerade SCP-49 samtidigt som den tog anteckningar i sin journal. Vid ett flertal tillfällen upprepade SCP-49 hur effektivt botemedlet var. När säkerhetspersonalen steg in i kammaren för att förflytta SCP-49 blev det omedelbart attackerade av subjektet. Säkerhetspersonalen likviderade 49-2-subjektet, varefter SCP-49 återvändes till sitt förvar utan att göra motstånd. Samtidigt som detta genomfördes konstaterade SCP-49 att den var mycket nöjd med resultatet. Empirisk logg 49 OL2. Summering. Subjekt SCP-49. Förord. SCP-49 har tillhandahållits en nyligen avliden get. SCP-49 visar sin uppskattning gällande sitt senaste tillskott. Empiriska noteringar. SCP-49 spenderar flera dagar med att operera på djurliket, vilket så småningom resulterar i en SCP-49-2. SCP-49 uppvisar glädje vad det gäller detta resultat. Samtidigt som den erkänner att sjukdomen befinner sig fortfarande i ett begynnande tillstånd. Min veterinärpraxis är rudimentär, men patienten har reagerat positivt på mina metoder. Empirisk logg 49 OL3. Summering. Subjekt SCP-49. Förord.
SCP-49 har tillhandahållits en nyligen avliden orangutang. SCP-49 uttrycker sin uppskattning då orangutangens fysiologi påminner om den hos en människa. Empiriska noteringar. SCP-49 spenderar flera dagar med att både operera och återuppliva orangutangen. Emellertid verkar SCP-49 vara missnöjd med resultatet, vilket leder till att den väljer att utföra ytterligare arbete på djuret 3 gånger efter dess initiala återupplivande. Efter att inte ha lyckats återuppväcka liket en 5:e gång överlämnar SCP-49 kroppen till stiftelsen så att den kan förbrännas. När detta sker säger denna följande: även om jag har lärt mig mycket, fruktar jag att min tidigare optimism var missriktad. Jag har aldrig tidigare stött på en sådan blockad på min resa mot ett botemedel. Fler subjekt likt denna hade gjort mycket vad gäller att avancera min forskning. Empirisk logg 49 OL7 fullständig. Subjekt SCP-49. Förord. SCP-49 har tillhandahållits liket av ett nötkreatur. Trots att SCP-49 tar emot detta subjekt märker man ändå ett visst mått av irritation. Empiriska noteringar. SCP-49 spenderar otaliga dagar med att operera på liket och tar enbart pauser för att införtära den begärda middagen beståendes av spröda kex, saltat fläsk och vårdost. Efter att ha setts plocka fram ett antal långa sprutor från sin väska innehållandes en mörk, viskös vätska började SCP-49 att balsamera kadavret. SCP-49 beskriver dessa vätskor som sinneslagens essenser och utvecklar därefter med följande ord: farsoten kan frambringa en systemisk obalans. I ett sådant fall, innan läkesprocessen kan påbörjas, måste sinneslagen balanseras. Annars kommer kroppen att stöta bort botemedlet. Under de följande dagarna ägnade SCP-49 mycket tid åt att justera nötkreaturets inre organ med hjälp av stora metallinstrument. 8 dagar senare tillverkade SCP-49 en åskledare som Dr. Ham bytt ut mot en elektrisk kofösare som SCP-49 använde för att chocka kadavret med. Denna åtgärd tycks ha återupplivat kreaturet som därefter började röra sig trots att dess huvud samt lemmar hade flyttats om. Uppföljningsintervju. Startar logg nu. Vi har följt ditt arbete i flera veckor nu och jag är ärligt talat inte säker på vad det är som ni faktiskt gör. Kan du möjligtvis beskriva processen i detalj? Vid alla gudars skymning? Nej. Det går verkligen inte då processen är alltför intensiv. Som jag sa till din assistent, du behöver läsa mina journaler ifall du verkligen vill kunna förstå mina metoder. Jag förstår. Det som främst oroar mig är att vi inte riktigt kan greppa vad det är som ni försöker bota eller hur det manifesterar sig. För övrigt, på vilket sätt hjälper det din forskning att ni återupplivar dessa djur? Jag menar, det går knappt att kalla dem för levande. Snarare kvasilevande och... Menar ni att ni fortfarande inte förstår farsoten? Det är en obeskrivlig fasa. En skräck som har visat sitt sanna andlighet otaliga gånger tidigare. Och som kommer göra det igen. Jag har välsignats med den vishet och förnuft som behövs för att rota upp denna sjukdom. Så att jag på så vis kan förgöra den. Det är något som ni och era likar är oförvågna till att göra. Det är sannoliken ett grymt straff. Att vara utlämnad till en sjukdom som ni inte kan förstå. Ja, det besvarar ju dock fortfarande inte min fråga. På vilket sätt är ditt botemedel egentligen ett botemedel? Det är ett botemedel. Du får skratta åt mina prestationer ifall ni så önskar. Men jag tillåter dig icke att besudla dess vetenskapliga framsteg. Vad ni inte verkar kunna begripa är att denna varelse, vars kroppsvidd hade fallit offer för farsoten, fick ett värdigare liv efter att ha genomgått min behandling. Denna livsform är nu ren,
oförmögen att kunna sprida farsoten vidare. Jag befriade den från den skräck den annars skulle ha upplevt. Ja, det är knappt en varelse. Det är ju knappt en... Hur vågar ni driva med mig? Ni och era kollegor är likt så många andra. Oförmögna att se bortom mindre och gångna motgångar. Ni förstår inte att det är detta som hindrar er från att se undsättningen som i denna stund bokstavligen vecklar ut sig framför era ögon. Väntar ni med att byta ut det förruttnade virket i ett hus tills det slutligen kollapsar? Nej, ni finner och byter ut dem mot sådant som inte besudlas av rötan. Man hånar helt enkelt dess struktur enbart för att den nu framstår som annorlunda för er. Den är stark och symptomfri. Jag får be om ursäkt. Det var inte meningen att reta upp er. Jag strävar enbart efter förståelse. Nåväl. Ni borde vakta er tunga i framtiden. Jag är professionell. Men även det professionella kan känna stolthetens svidande bett när någon kritiserar deras mästerverk. Jag godtar er ursäkt, kollegor emellan. Finns det något annat som jag kan assistera er med? Nej, inget utöver det vanliga. Ni är väl medveten om min förkärlek för subjekt som delar likheter med den mänskliga anatomin. Slut på logg. Dr. Hams anteckningar. Även om SCP-49 genuint verkar vilja hjälpa andra människor, har den ännu inte kunnat ge ett konkret exempel på vad det är som den försöker rädda oss ifrån. Det har nu gått flera veckor och trots att resultaten inte verkar förändras fortsätter SCP-49 hävda att den är allt mer närmare ett perfekt botemedel. Jag börjar dock misstänka att entiteten döljer något. Tillägg 49-3. Den 16 april 2017. Incident. Kort efter SCP-49s initiala inneslutning utförde Dr. Ham ett antal intervjuer med subjektet gällande dess avvikande egenskaper. Under denna process började Dr. Ham lägga märke till att SCP-49s missnöje beträffande SCP-49-2-subjekten. Detta fortsatte under ett flertal månader, under vilka SCP-49 aldrig uppvisade några som helst aggressiva beteenden. Den 16 april 2017 steg Dr. Ham in i SCP-49s testkammare för att genomföra ännu en intervju. När detta inträffade märkte man att entiteten uppvisade ett ängsligt beteende, varefter den frågade Dr. Ham hur han mådde. Eftersom Dr. Ham alltid följde protokoll påminner han SCP-49 om att intervjun var nödvändig, efter vilket entiteten blev våldsam och därefter attackerade samt dödade Dr. Ham. På grund av ett misstag gällande säkerhetsprotokollet och för att Dr. Ham inte hann aktivera den inre kammarens säkerhetssystem tog det 3 dagar innan man fann hans kropp. När man väl fann Dr. Ham hade SCP-49 lyckats konvertera honom till en SCP-49-2. Kort efter denna incident blev SCP-49 intervjuad av Dr. Theron Sherman. Intervjuare: Dr. Theron Sherman, Site 42. Intervjuad: SCP-49. Starta logg nu. Jag vill att ni förklarar er. SCP-49, ni är beordrade att förklara era handlingar. Jag vill påminna er om att vi kommer utföra restriktioner ifall ni inte vill samarbeta. Mina handlingar behövs inte förklaras. Ni mördade Raymond Ham varefter ni slaktade honom tills han... Han är inte död. Inte död. Han är botad. Botad? Botad från vad? Från farsoten. Jag förväntar mig att ni skulle förstå. Vilken tur att det var jag som upptäckte den innan... Vilken farsot? Du nämner denna så kallade farsot otaliga gånger utan att ens kunna ge oss något att gå på. Något konkret. Vad kunde ni om möjligen uppfattat hos honom just denna dag som fick er att göra vad ni gjorde? Var det värt att ta hans liv? Han... Farsotens framfart och utveckling är oförutsägbar. På något underligt sätt näslar den sig i det som är oförberedd. Och ni får kalla det vad ni vill, doktor. Men det jag gjorde, gjorde jag av medlidande. Han är botad. Han är komatos. Jag
Jag kan inte förvänta mig att ni ska förstå. Ni och eran sort har gång på gång avslöjat att ni inte är sanna vetenskapsmän, utan snarare män som enbart agerar utifrån era känslor. Ni kan inte förstå de fasor jag har bevittnat. Hur många miljoner som fallit offer för farsoten och... Ett botemedel kostade Ray hans liv. Min goda herre, där har ni fel. Jag räddade hans liv. Skulle ni hellre låta världen slukas utav rädslan inför sjukdomar och döden? Istället för att se det mirakel som jag skapat och... Vilken sjukdom? Vilken farsot? Han var en frisk man. Han var en duktig doktor. Jag kräver inget gengäld från min gåva. Det är ingen idé att vi ens försöker argumentera. Ni är kortsynt och dåraktig. Dr. Ham var sjuk och jag botade honom. Jag är den enda som vet hur man gör. Mitt arbete måste få fortsätta. Det finns fortfarande mycket som jag inte vet. Så mycket som måste... Nej, nu får det fan räcka. Era önskemål är härmed upphävda. SCP-49, välkommen till förvaringen. Vi är klara här. Det finns mycket som behöver göras. Andra som måste räddas. Även ni. Även om ni är oförmögen till att inse det just nu, måste räddas. Jag kan driva ut denna farsot. En gång för alla. Jag, och enbart jag. Jag räddade honom. Dr. Ham, jag räddade honom. Han var sjuk. Jag vet att han var sjuk. Det måste vara... Jag visste att han var det och jag... Ni är alla sjuka. Men jag kan rädda er. Jag kan rädda er. För det är jag som är botemedlet. Slut på logg. Tillägg 49.4. Intervju efter rapporterad intervju. Följande intervjuer är ett utdrag från incidentrapporten gällande 49 daterad 16 april 2017. Intervjun framfördes av Dr. Elijah Itkin och ägde rum 3 veckor efter att den initiala utredningen hade påbörjats. Datum 7 maj 2017. Intervjuare Elijah Itkin. Intervjuad SCP-49. Starta loggen nu. SCP-049. Den intervju kommer att bli vår sista. Vi har valt att avsluta utredningen berörande dina handlingar den 16 april, vilket resulterade i att en ur vår personal dog. Har ni några kommentarer? Det enda jag vill säga är att jag ser fram emot dagen då ni kommer att tillåta mig att ta upp mitt arbete igen. Jag har spenderat de senaste veckorna med att samla ihop mina anteckningar i hopp om att konstruera en ny teori. Denna teori är med att gå till botten med hur farsoten kan infektera någon på ett sådant sätt att jag knappt märker av det. Känner ni någon som helst ånger gällande faktumet att ni mördade Dr. Ham? Tack, ja. Det är alltid lika tragiskt när en kollega passerar vidare. Men när det kommer till farsoten, kära kollega, måste vi agera snabbt och utan några som helst tvivel. Dr. Sherman noterade att ni verkade vara ångerfull under din initiala intervju. Ångerfull? Kanske. Det har jag inte reflekterat över. Uppenbarligen är det sorgligt när en kollega blir infekterad. Men arbetet fortsätter. Även om det var beklagligt att Dr. Ham dog, får vi inte glömma att hans död inte var förgäves. I själva verket gav det mig en insikt. Levande människosubjekt är vad jag behöver för att kunna göra något som helst framsteg i mitt arbete. Mitt botemedel har väldigt liten påverkan på dött kött. Och jag har nått en punkt där era generösa donationer ej längre duger. Med andra ord, jag behöver se till det som ännu är i livet och som bär sjukdomen inom sig. Jag beklagar, men jag måste göra er besviken. Åh nej, herr doktor. Jag är inte så säker på det. Slut på loggen. Okej. Det var det sista i denna rapport. Tack för att ni lyssnade. Om ni så behagar får ni gärna närvara vid nästa rapport.
Tack.